Det var inte så mycket höjdmeter på totalen, det var bara 160 meter. Nej, det blir väldigt platt. Ja. 136 totalt tror jag. Ja. Mm. Visst, första sprinten kommer väldigt fort då? Ja. Det är en och en halv eller visst är det? Eller, nej, det är fem. Det är en och halv och fem då. Ja, så kolla. Ja, det är det. Absolut. Hur många SZ är det som kör idag? De som vet. Är det vi som är inne här på Discord? Jag kollar lite snabbt. Jag tror du har fler. Kolla på anmälningen så var det rätt många. Okej. Okay. Det är 4, 5, 6, 7. Det kan inte vara så många. 7. Ja. Ja, ni är inte så många. Vi får se hur många som kommer in då på Discord. Det blir kul. Jag ska kolla Discord nu. Vi har Christian, Elisabeth, Mikael, Niklas är mute, Peter och Stefan. Härligt. Och... Det är väldigt kort till första sprinten. Vi har... ska se hur långt det är. 2D. Där. Ja, men det är ungefär 2 kilometer. Ja, lite längre blir det va? Lite längre än... Kanske 2,5 kilometer till första sprinten. Ni kommer ju se också. På översiktsbilderna. Jag kommer hänga med er också. Okej, då är det 30 sekunder kvar till start. Nu när ni trycker till så inga överdrivet, men ganska rejält och bra tryck som ni kan hålla i en halv minut så att ni ligger med. Och sen försöker ni få fram draghundarna framför er nu då. Jag brukar använda den metaforen att man ska låta de andra komma fram och trycka upp farten. Så höj blicken och det får gärna vara 10 meter fram till front. Ligger jättebra där Peter. Inte mera framåt, det räcker, det räcker. Vila, vila, vila. Behöver inte komma framåt Peter. Här ligger jättebra där. Snyggt hörni. Mycket bra.
kommer iväg väldigt bra. Här ska vi göra en liten skarp högersväng och sen kommer ni förbi varvningsportalen. Så ligg och bara känn in er nu och sänk pulsen och ligg och flyt med bara och låt de andra komma fram. Best draft har man ungefär på 5:e hjul så att säga. 4 personer i led framför er alltså. Där har ni riktigt god draft. 35% fördel av att ligga där jämfört med att ligga längst fram. Så ligg och släpp fram de andra. Jättebra. Vi har faktiskt 39, jag ska säga, ungefär 40. Jag ska se hur många ni är i klungan. Ja, längst bak en sväng, 48. Ja, 48, det stämmer. För 49 har vi en stackars österrikare som missar starten. Men det är en solid gäng där. Bra, Niklas ligger med bra. Snyggt, längst bak, fint. Ligg bak, långt bak. Fortfarande långt kvar till sprinten. Riktigt bra hörni. Ärligt. Sänk pulsen och bara njut av att låta de andra vara framme och dra. Ärligt. Ser jättebra ut hörni. SZ längst bak så sparar vi oss och håller ner nu efter en start som är ganska påtaglig. Så hinner vi återhämta oss riktigt bra. Snyggt jobbat. Mycket bra hörni. Bra. Niklas får släpp fram några andra. Bra. Låt draghundarna vara framför er. Ärligt. Så, nu har vi 2 svängar kvar och sen kommer sprinten. Det är poäng till de 40 bästa. Man behöver inte stånga sig blodig för att ta högsta sprintpoängen. Det är ofta ganska jobbigt att komma längst fram. Men börja längst bak i fältet. Där ligger ni jättebra. Niklas ligger exemplariskt bra. Och sen så ska vi försöka att skruva upp tempot lite. Och så räknar jag ner åt er och berättar. Så nu kan ni börja skruva upp tempot lite. Och så kör ni. Så räknar jag neråt er. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bra. Vila, vila, vila. Bra hörni. Och ligg och drafta nu. Ni ligger med jättebra allihopa. Det är ingen som behöver stressa framåt utan det är lugnt i front. Så ligg bara och drafta. Ser bra ut Niklas. Får inte tappa där bara. Inom 5 meter så är du helt safe. Härligt, flytt med nu. En liten kick där så är du safe. Och så bara in i ryggen där på italienaren framför. Där har du det, safeat. Bra, nu kan du vila. Vila, vila, vila. Niklas, det räcker. Bra, riktigt bra Niklas. Så, in och vila. Götta inne, vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Jättebra kämpat. Det är alltså jättebra. De andra tog riktigt jäkla hårda sprinter där, konkurrenterna. Alltså nu vilar ni. Vila, vila, vila. Hämta andan, sänk pulsen. Riktigt bra. Bra. Fredrik Lind har vi med också. Jag ska bara säga också, Fredrik, här jag har av någon anledning SZR-kittet kvar sedan i morse. Ja, jag ser det. Jag ser det. Jag fick komma in med 1 minut kvar så jag hade wifi-strul här. Det är helt lugnt. Det var Fredrik va? Ja. Ja, jag följer dig också Fredrik ändå, även om du kör i SZR-kittet. Det är lugnt. Top notch. Bra hörni. Nu är det lite lugnare period. Vi kommer åka igenom lite kurvor här, men vi ska få guidning inför nästa sprint. Och det handlar ju verkligen om att positionera sig och drafta på hellre de där framme. För de är ju starkare än de där bak. Och kan man vara lite offensiv då och komma
bakifrån innan de andra börjar spurta och komma framåt, så får man ju en betydligt skönare resa. Och när de börjar tokspurta så ligger man perfekt i rygg på dem. Så ska försöka att ta det lite lugnt nu. Vi hade några som åkte av faktiskt på förra, så att försök nu också Niklas att ligga lite längre fram tidigare så att du inte hamnar för långt bak. A. Nilsson åkte av tyvärr och italienaren åkte av, så det var ju riktigt snyggt där av Niklas att trycka till och gå förbi italienaren och komma upp som sista person där. Mycket bra. Och då har vi 44 stycken med i klungan. Härligt. Mycket bra, Christian. Mycket bra. Nu börjar vi närma oss nästa sprint då. Nu är det tre kurvor kvar, så att, men det är ganska långt kvar. Så ligg bakom och försök att hitta bra draft bakom. Ska se, det är Stefan lite långt fram. Ligg och bevaka så att ni har där, ja. Där är bättre. Här är mycket bättre. Det är kanon. Annars blir det för jobbigt när det är så höga hastigheter. Så ligger ni och laddar. Det är långt kvar. Så ni behöver inte gå för hårt än. Bra. Ligg och flyt med. Höj blicken. Tungan rätt i mun. Flyt med. Det är riktiga starka där framme. Och de bara bränner sig där framme. Vi avvaktar. Mycket bra kört. Ärligt. Jag är med lite grann på sidan, Karl, bara så att du vet. Ja, du får gärna vara med. Ja, var med och snacka också. Ja, det är Chris som pratar. Underbart. Hörrni, nu ser ni på översiktsbilden troligtvis den gröna bannen. Mycket bra. Bra, Stefan. Ni kom inte för långt fram. Härligt. Fortfarande kyliga. Vill ni ladda på bakifrån så börjar ni nu bakifrån. Kommer ni fram perfekt. Bra, alltså offensivt. Tunga rätt i mun, så ja. Nu kör vi, kom igen nu. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jättebra, Zäta. Vila, vila, vila. Wow, mycket Zäta långt fram. Men nu är de andra lite krispiga. Sitter med bra, vi hoppar bak och kollar. Bra, Niklas. Nu sitter du med mycket bättre. Jämnt och bra tryck, Niklas. Jämnt och bra. Kolla på typ klungan som helhet. Inte bara en åkare, utan höj blicken lite och kolla på klungan. För de kommer lugna ner sig alldeles strax. Men du ligger så bra. Du har kört så effektivt, Niklas. Så ja, nu kan du vila. För nu närmar du dig hela klungan. Då kan du vila lite. Så ja, bra. Chilla, chilla, chilla. Det går lugnt i front. Vila, vila, vila. Allihopa. Bra jobbat. Kanderhed åkte av tyvärr. Och vi har några till där. Knibs och Reiners får slita ont för att försöka jaga i kapp klungan. Så att nu är 41 stycken i klungan. Och vila, vila, vila. Vila, vila. Sänk pulsen. Här får ni nu en liten check på sidan här. För snart passerar vi startportalen. Då kan ni ha en liten check på vad ligger jag i puls. Det är liksom kanske till och med så att nästa varv kan ni ligga ännu lägre i puls. Vila, vila, vila. Ta det lugnt. Låt draghundarna vara framme och dra. Snyggt. Ja, de tre längst bak där får ge sig. De kommer aldrig komma kapp. Ja, är det tufft? Tufft för dem där bakom. Ja, vad tufft tysken där. Ja, oh, shit. Nej, det är bra. Bra. Bra, Christian. Bra, Fredrik. Bra, Mikael. Alltså alla är med, Stefan och Peter och Niklas också. Shit vad bra ni är. Riktigt bra hörni. Och vi ska bara sätta det här i system. Och sen ska vi vara riktigt fräscha och pigga på slutet. Det är då det gäller. Man ska inte köra för hårt i början. Då är man bränd och ligger alltid på minus. Så nu ska ni vila. Det ska vara löjligt lätt att ligga långt bak i klungan. Ligg längst bak i klungan. Extra poäng om ni ser alla rumpor framför er.
Vila, vila. Släpp bara lite grann. Det är ju ingen uppförsbacke heller, så då kan ni faktiskt bara liksom i en sekund sluta trampa och sen börja trampa igen. För då får ni ju förbi 10 pers till. Ni har mycket bättre draft där bak. Bra Mikael. Bra Peter. Bra Stefan. Ligg här bak och känn att det är 35% mindre watt som behöver tryckas där bak i klungan. Om ni har också dessutom jättebra översikt. Så till exempel kan ni se nu att det är någon som sticker där framme. Och då kan ni bara dra på smilbanden och veta att okej, jag kommer behöva gå upp 40 watt eller 30 watt liksom. Och så ligger jag fortfarande längst bak och låter de andra stressas av att det är någon som sticker. Så vila, vila, vila. Ja, vila, vila, vila. Låt Jocke sticka. Jag skulle inte vilja ligga och bränna själv på en sån här bana i så här snabbt. Så ligg och vila, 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 vila. Låt konkurrenterna dra. Mycket bra SZ. Vila, vila, vila. Shit vad bra ni är. Och kommunicera med oss i Team Car om ni undrar något eller vill säga någonting. Så bra kört hörni. Det går i 47 km i timmen och Jocke ligger där framme nu och börjar bli riktigt krispig. Han ligger på runt en 3,5 ligger han trycker här konstant nu. Och ni har tagit igen nu. Nu kommer ni. Snyggt. Bra hörni. Vi börjar närma oss sprinten. Då, ju bättre ni kan ligga placerade långt bak redan nu, ju bättre är det. För där har ni bäst draft. Alltså kan ni komma in i spurtsegmentet, sprintsegmentet med lägst puls och bästa möjliga möjligheten att få draft hela vägen fram. Och till och med om ni vill köra en offensiv sprint, katapultera er ifrån. Jag hjälper er allihopa. Det är fortfarande 30 sekunder kvar till sprintbanen. Var kyliga, men tänk på hur ni ska sprinta, hur hårt ni ska köra. Så börjar vi trappa upp tempot alldeles strax. Om 3, 2, 1, 0. Jag räknar neråt er. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jajamän, hela vägen. Ni har en liten bit kvar. Och så bara när ni närmar nu, vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Bra, vi hoppar bak och kollar. Snyggt hörni. Vila, vila, vila. Bra, försök och tryck till nu lite här nu där bak. Bra, Peter. Peter, sista kicken, jag hjälper dig. Kom igen nu, Peter. Bara fram till den klungan framför. Kom igen nu, en sista kick. Kom igen nu, tryck till. Jag räknar ner åt dig. 20, 19, 18. Du är sjukt stark. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ligg och vila på de här ryggarna nu. In och vila där. Bra, ligg och vila på dem. Lås dig på de ryggarna. Lås dig på de ryggarna. Du får hjälp av en till här. Ni kommer komma ikapp. Ni kommer komma ikapp. Bra, Peter. Tryck, Peter. Tryck nu. Bra, bra, bra. Nu. Så ja, bra. Det räcker. Härligt! Så jävla suverän är du! Du ligger helt perfekt i draften! Kom igen! Du ligger, jo då, du ligger med! Du kommer få vila alldeles strax! Du kommer få vila om 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vila, vila, vila! Slå av helt på takten! Du har gjort en heroisk upphämtning! Vila, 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 vila! Vila, vila, vila! Jocke Sundén avhängd, Reiners avhängd, Wolfs avhängd. Vila, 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 Peter. Vilken jävla kung. Vila, vila, vila. Så jävla grymt. Snyggt. Vila, vila, vila. Det går piano längst fram. Andas, andas lugnt och håll jämnt och bra tryck. 0% slutning. Ja, liten, liten knicks upp där bara. Men sen nu är vi på platten igen. Wow, SZ, alla med. Shit, vad grymma ni är. Bara ligga och bara absolut bäst draft längst bak. Peter, du ligger helt rätt. Vila, vila. Snåla med vatt nu. Snåla med vatt. Var inte orolig. Där ligger du så bra, Peter. Jag tar en screenshot för du är så jävla grym. Det där, så där brukar jag ligga.
Känn liksom 160 watt, det är löjligt. Det här är ju så skönt att ligga där bak och dricka paraplydrinkar, även om man har andan i halsen. Grymt! Bra, nu ligger ni långt bak allihopa. Bra, Niklas, fall bak lite till också. Inte fram och ta vind. Fredrik också. Låt de andra ta vind. Ah, jag blir så stolt över er. Alltså, shit. Ah, Tobias Kvist, vad säger man? Det här är ju exemplariskt bra. Ja, ah, det är grymt. Det är 38 kvar, 39 kvar i första grupp. Det är helt fantastiskt. Vila, vila, grym, vila. Grym bra spurt där också från alla. Tänk bara på det när spurten kommer nästa gång ni får falla av lite grann. Gå lite tidigare så slipper ni det här jagandet så spar ni jättemycket kraft. Mm, helt rätt. Man får sånt jävla bra draft på de starka där framme. Man behöver inte trycka. Om de trycker 850 watt så kan man sitta på rygg på 600 watt. Så det är liksom, och sen så istället för att behöva trycka som... Nu Peter fick trycka ganska höga 500 watt liksom för att jobba i kapp efter en sprint, och den är inte så kul. Bara jämnt och bra tryck upp över knixen nu. Och sen blir det nerför på andra sidan, jag lovar. Så nu vila, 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 vila. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Löjligt lätta watt nu. Shit, vad bra ni är. Lite mindre än en... Vilken grym coaching. Ja. Ja, men det är så jävla bra. Det går att förutse vad som kommer hända, och ni ska liksom sitta med till varje pris. Ni får vila hela tiden, så nu ska vi bara optimera så att alla känner sig trygga med sprintarna och inte riskera någonting. Det är nog bra när ni räknar ner. Det hjälper skitmycket. Så ja. Tack för det. Ja, absolut. Och det är jätteviktigt att ni slutar att spurta när det är typ... Ja, 30 meter kvar till portalen, för det hjälper ingenting att spurta hårt efter portalen. Det är ju en fördröjning i Swift också, så att sitt verkligen och snåla direkt. Det handlar lika mycket om att vila på den här banan som att köra hårt på den här banan. Härligt. Ännu viktigare nu att om ni tyckte att det blev en lång och jobbig spurt förra gången, så kanske ni var lite för långt framme. Så låt dem skruva upp tempot nu. Allihopa, skruva upp tempot och bara håll tungan rätt i mun och bara testa det här varvet. Att inte komma längst fram, utan bara ligga tryggt i klungan. Ert mål nu är att sitta tryggt i klungan, gärna långt fram. Bra! Bara ta ett safe varv nu. Bra, jobba, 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 jobba. Jajamän, kom igen nu grabbar. Kom igen nu Näström. Jajamän, bra. Peter och Näström. Ni kan, ni kommer upp. Fortsätter nu, kom igen nu. Härligt! Fortsätt! Nu slår de av i front! Härligt! Jobba! Bra Niklas! Grymt Niklas! Ge dig inte! Du vet att de kommer slå av i front där nu! Jäkla vad bra ni har kämpat! Förstår om ni har gått på max! Niklas, du får ta det lite lugnt där och varva ner. Du har ett gäng bakom dig. Leb, Mellgren, Gottsberg. Ni kommer bilda en liten klunga tillsammans. Ni har kört så jäkla bra hittills! Grymt. Ja, jag är suffa. Jajamän. Christian, så jäkla bra. Ni satt med så jäkla länge. Christian, du är bara helt perfekt här nu. Ingen stress. Sluta ligga på 350 watt. Du ligger så bra. Vila, vila, vila. Där har du det. Så där ja. Bra, Christian. Grymt jobbat, hörni. Bra, Peter. Bra, Niklas. Fy fan vad bra. Ni har satt med riktigt många sprinter. Det kommer åka av folk hela tiden, så nu ska ni bara ta det lugnt och vila här nu. Vi har fortfarande Fredrik med, Mikael är med. Vi har Stefan och vi har Christian. Grymt hörni. Vila, vila, vila. Släpp fram draghundarna. Välkomna fram konkurrenter. Ni kommer få så bra slutresultat ifall ni hela tiden konsekvent nu låter konkurrenterna gå fram. På en sån här bana så ska man inte fram och dra och ta extra min. Jättebra Christian, där ligger du kanon. Fredrik också. Ni kan ligga och skåla med varandra längst bak. Håll tungan rätt i mun och träna på att ligga. Det är bara bra om det står close the gap 2 meter. För då vet ni att ni ligger sist. Christian, nu tar du typ 20% fartvind där framme. Så där, ja, där är bättre. Det är lite svagt upp för här, men släpper vi några ändå. Ni har ganska hög hastighet. Allt över 30 km känns
30 km i timmen. Bara lägga till att draften är runt 5 meter bakom, så är det 2 meter, det är ingen panik grabbar, utan smyg upp då. Det är superhärligt att ha den där bannen med close the gap. Absolut. Då har man, det får man aldrig se där framme. Man får aldrig reda på hur mycket fartvind man tar när man råkar vara tionde plats. Fast egentligen i Swift så är man längst fram. Ja. Härligt hörni. Bra Christian, bra Fredrik, bra Stefan. Nu ligger ni väldigt bra där bak. Ja, riktigt bra kört Niklas, Peter. Är vi fyra stycken va? Stämmer det? Ja, fyra där framme. Ja, fyra där framme. Mm. Peter, kicka till lite så du kommer fram till Niklas. Niklas, slå av lite på takten bara så får Peter komma med. Sådär ja. Nu kommer han in i suget. Sådär, så låter ni Leb och kanske Reiners komma ikapp bakifrån också. Reiners har ju legat i ingenmansland hur länge som helst. Så har ni fyra stycken. Kan ni ligga och köra tillsammans. Men Reiners får jobba ikapp. Okej hörni, vi närmar oss igen då. Sprint nummer 5. Och vi ska köra 10 sprinter och sen målsprinten, så att det var viktigt att inte pressa er till att vinna varenda sprint, utan vi ligger taktiskt och låter de andra göra lead out åt oss. Är det någon som känner att jo men okej, nu vill jag kommunicera med Team Car och säga att jag vill gärna ta den här sprinten, då säger ni till så är vi beredda och hjälper er med positionering och timing. Men bra Fredrik, du kan släppa fram några till sådär ja. Jättesnyggt Fredrik. Jättebra. Där har du mycket bättre draft. 700 meter kvar till sprinten. Alltså konkurrenterna är så ettriga. Jag ser inga sätta längst fram. Det betyder att alla konkurrenter tar mycket mera vind nu. Då har ni chansen att sänka pulsen. Riktigt bra syresatta muskler och sen kan vi bara pressa ut. Och ni behöver inte ens ha syre i musklerna, utan ni kan köra den här på laktat om ni tycker det är kul och få mjölksyra. Det hinner vi ta bort efteråt om ni sitter med bra. Det är inte kul att ha mjölksyra när man passerar och har en lucka fram. Men är ni offensiva så får ni lön för mödan och bra draft. Här skruvar vi upp tempot så har vi... Går de redan? Ja, det är perfekt. Det är perfekt. Håll eran taktik, kör på eran watt, lägg er på eran watt, testa er fram. Ni behöver inte pressa allt ni kan ligga och bara mata lagom. Så jäkla bra Fredrik! Wow, Fredrik, du kommer helt perfekt! Helt perfekt Fredrik! Wow! Grymt! Boom! Femma, sexa där Fredrik. Vila. Mikael också, sida vid sida. Vila. Ni tog aldrig vind, ni fick väldigt höga poäng. Väldigt bra. De andra var framme och borrade längst framme och tog liksom och tyckte 300 watt högre. Så att det var riktigt bra av er. Tack. Vila i front. Nu ska vi se längst bak. Nej, lugn Christian. Ta lugnt va. Gå bara med där du. Gå med där du. Det blir jättebra. Jajamän. Helt rätt Christian. Det är ingen stress utan du, alla andra kommer vilja komma i kapp också. Ja då. Du har redan draften där så det är bra. Vila. Så bra. Om man är osäker, om man kör med fem andra så är man osäker på om någon annan kommer att brygga i kapp för man är långt bakom klungan. Då kan man räkna till 3 och sen kan man få bevisat att någon av de andra konkurrenterna kommer gå fram och ta och täppa luckan. Så det gäller att vara lite kylig och inte bränna sig själv. Vila Stefan. Inte för långt fram. Perfekta Christian. Grymt jobbat. Shit, vad grymma ni är. Tack. Härligt. Känner att det kommer alldeles för sent in i spurtar där. Ja, men... Jag ligger för långt bak. Ja. Jag håller samma hastighet. Men jag ringer längre fram. Ja, men Stefan, egentligen ligger du ganska bra i positionering för att få optimal draft. Men jag förstår, om du ligger så långt bak så vill man ju hellre i sådana fall katapultera sig fram eller så. Men
Testa och ligga lite längre fram då nästa gång. Det är bra reflektion. Helt rätt, Stefan. Mycket bra. Jag kan sitta med och kolla sen också. Jag var starkare. Jag hade mig motstättare. Ja. Peter, kom igen nu Peter. Tryck till lite så kommer du få bra draft där. Vi är med dig Peter. Du, och det här är ganska intressant. För när du ligger så här, då behöver du bara räkna till 20 och trycka på. En push, 20 sekunder, så kommer du upp i draften. Och Niklas väntar in dig. Så jättebra, kom igen nu. Bra Peter! Ärligt, jag hjälper dig nu. Kicka på, fortsätt. Så kommer vi fram om... Vi kör 20 sekunder nu då. Kom igen nu, Peter. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Kom igen nu! 12, 11, 10... Niklas väntar på dig. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jajamän, vi har snart kontakt. Niklas, du kan börja rampa upp nu. Så kickar Peter till en sista gång och får draft. Så ja, nu kan du trycka till Niklas. Snyggt, vilket teamwork hörni. In i draften där Peter. Och så draftar du med nu när Niklas kör. Härligt, ni är så grymma som team hörni. Och ni kan bara ligga där och komma i kapp både Reiners är riktigt krispig och Leb också. Så ligg och teama med varandra där. Snyggt. Våga snacka med varandra på teamcar också. Eller med grymma. Tålamod så kommer ni i kapp de andra och snacka med varandra om ni vill göra ett tryck. Det där blir jättekul. Bra träning för er hörni och teknikträning att köra tillsammans. Så trött killen ser inte sånt. Ja, vad sa du? Att... Jag är så färdig. Ja, ah, men ligg och vila då lite bakom. Det är bra. Ni är så bra. Det är alltid... Det blir alltid härligare att ligga på konkurrenternas ryggar och så kommer man i mål snabbare. Så jäkla bra. Nu närmar vi oss sprinten igen då. Nummer 6. Och Christian, lite mer offensivt på dig också den här gången. Och sen följer vi med Stefan. Ja, jag sitter med Mikael nu. Bra det. Jag tar Stefan. Härligt. Vi skruvar upp tempot lite granna. Är med. Sitt bara med och bara känn efter var ni ligger någonstans. Härligt. En bit kvar fortfarande, men ni vill ligga här framme. Bra Stefan. Nu är bara tungan rätt i mun Stefan. Det är så enkelt på den här sprinten. Du ska gärna ha 3-4 pers framför dig. Så avvakta lite när de andra kommer. De börjar skruva upp tempot så bara ligger du lagom. Du kan alltid ligga lite lugnare. Så ja, bra. Skruva upp tempot. Du ligger helt perfekt. Du är inte stressad av att många trycker. Bra. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, jajamän, hela vägen, 2, 1, 0, där, bra. Sådär, du ser, Stefan, det är inte, jag menade att det är inte så lätt att ligga som tvåa heller. Vad bra att du testar nu. Nu fick du ligga som tvåa väldigt länge och då tar du ju väldigt mycket vind och du kom ändå på samma slutplats, eller på sprinten där. Så... Vi testar nästa gång att du ligger på tionde plats istället och har typ 4 cykellängder fram till den som är i front istället. Snyggt! Ni sitter med så bra! Det var 4 stycken topp 10 igen här på SZ, så är det grymt, grymt bra. Det är bara 4 sprinter kvar nu. Riktigt bra hörni. Riktigt bra kört. Vila på låga 1 watt per kilo. Vila. Ta någonting och dricka lite energi. Är maxarna. Djupa, fina andetag. Tog ner pulsen lite. Grymt hörni. Ni är så grymma. Kommer ni ihåg, här kan man köra en check på pulsen, jämföra med vad hade vi nu för puls jämfört med första eller andra varvet. Det är ganska nice att konstatera att man det går lugnare och lugnare varje varv, men det blir lika punchy vid sprinterna.
35 stycken i klungan. Lie verkar stark, Vikingskillen. Han systematiskt, nu ligger han ju sist och så är han väldigt långt framme på sprinterna, men vi ska knäcka honom. Framförallt så ska vi börja tänka på spurten, hörni, slutspurten, och den är ju här, alltså den kommer ju vara här om två varv. Så då kommer ni komma här som värsta Formel 1-banan och svänga runt i den här kurvan. Här får ni ingen hjälp av hur långt det är, förutom att det står hur långt det är kvar. Men ni vet inte hur långt ett segment är, men ni ser ju, portalen kommer ju rätt snabbt efter kurvan. Så ni ska ju ha som högst fart i kurvan och bara katapultera er runt i kurvan. Lite som i Crit City åt Bell, eller Downtown Dolphin-hållet. Den hårnålskurvan, och så kommer portalen ganska snabbt. Så att jag brukar ofta se hårnålskurvan som mål, och sen så får man väl bara tugga styrlinda sista biten in. Men då är det inte många konkurrenter som har chans att komma om ifall man ligger så bra och har kört på att det är hårnålskurvan som är målet. Bra, Stefan! Där ligger du jättebra. Bra, Mikael. Fall bak. Christian också. Det är ingen idé att trycka 3 watt per kilo ifall man är nästan längst framme, utan... Växel ska man gå på i spurtarna. Ja, alltså jag tycker det är ganska skönt att ha låg växel i och kunna gå uppåt i kadens och bara pumpa ner kraft i pedalerna, trycka ner och... Så det är mitt tips, men anledningen är att jag inte vill växla någonting under själva spurtdelen, utan jag har växlat det ganska trögt innan, och så ligger jag på 40 kadens eller någonting, och sen bara vispar jag upp igen när jag katapulterar mig fram och trycker. Men experimentera lite, ni har ju några sprinter, ni kan börja testa lite om ni vill experimentera. Det absolut viktigaste är ju att hålla i boxstyret och ha krökta armar och stark mage, stark bål, och verkligen få med sig hela kraften från överkroppen och ner i pedalerna. Inte hålla på den här. Ja, det är någon som går lite nu igen. Det kan bli en liten tempoökning, men ni behöver inte svara, utan bara le åt det, avvakta, räkna till 3 och så ser vi vad de andra gör. Mycket bra. Det är en finne som varit lite rastlös. Ja. Malmivara. Ja, han får inte så många meter heller, så det är lugnt. Han kan få en ride-on, så han fortsätter trycka 6,5 watt per kilo. Det är grymt. Han vill ta 40 poäng på den här sprinten, det kan han få göra. Men hörni, positionera er nu. Tänk efter var ni ligger någonstans. Fundera på hur lång sprint vill jag göra. Sprintsegmentet är ju ungefär 18 sekunder. Jag vet inte exakt, det vet ni bättre själva. Det kommer här framme, så hellre att ni skruvar upp tempot bakom flera andra. Inte för het nu, Stefan. Avvakta. Där, nu skulle jag nog börja spurta, Stefan. Testa nu, för då kommer de andra komma perfekt. Så ja, bra. Fortsätt så. Bra, kom igen nu. Jag räknar ner. 10, 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jajamän, bra jobbat. Vila. Ni sitter med så bra i klungorna. Vila. Nu är det långt och utdraget. Vi ska se så vi får med alla. Alla med som jag ser. Ja, ni sitter så bra. Men det är några andra som har lite jobbigt nu. Absolut. Drankell tappade. Ja, men nu är ni 34. Okej, nu är det 3 sprinter kvar och sen målgången. Så 4 spurter totalt, men 3 sprinter plus målgång. Junger har lite jobbigt nu. Han tappar nog faktiskt. Jag såg att han slarvade lite längst bak. Vi får se. Ni ligger och vila. Släpper vi hela klungan och lägger sist i klungan och räknar in alla framför er. Jättebra, hörni. Återgå till det här lite på spurten som jag gör. Jag är ingen spurter av rang, men jag brukar ju göra precis som Carl säger, att jag lägger en ganska tung växel. Sen ställer jag mig upp och liksom bara mjukar igång det. Sen kollar jag lite på vad de andra ska göra.
Och sen när jag väl, ja, då bara exploderar man liksom. Så att man lägger i växeln och, går, och ställer sig upp och liksom vilar nästan. Och sen trycker jag till. Jag provar det nu, jag tycker det känns jättebra. Härligt. Ja, härligt. Bra. Och man ska bra. Inte... Ja. Det är precis samma sak som jag där och... Bästa sprint jag gjort någonsin. Ja, kul. Härligt. Ja, kul. Härligt, Stefan. Det är precis det där, den känslan man ska ha. Och sen så, när vi väl kör för slutsprinten, då behöver man inte titta så jättemycket på skärmen, utan då ska bara kraften ner och så kör vi och så räknar vi ner åt er. Men ni kan med fördel kolla lite på skärmen och hålla tungan rätt i mun, för är det 15 sekunder kvar till en sprintportal eller en målportal så vill ni inte komma längst fram. Det är, då kommer ni bli omåkta av alla som kommer som katapulter bakifrån. Så att hellre att ni tajmar rätt från början och sen bara sparar och så trycker ni ut allt vad ni kan och räknar, så räknar vi ner åt er. Jag tittar ner i bocken, bara skit i skärmen. Bara kör. Ja, det är typ Robin Andersson, han har sån marginal. Han kan ligga på 1200 watt och titta på skärmen. Det kan inte vi andra. Men nej. Det, vi kan vara nöjda om vi får ut höga watt och kan trycka ner allt vad vi kan. Sätta timingen i alla fall. Vila, vila, vila. Lika viktigt det är som att trycka hårt i sprintarna är att hitta vila här nu då. Grymma är ni. Härligt. Niklas och Peter håller ihop där bakom. Så jäkla snyggt. En. Nej. Jag är 20 sekunder bak till Jocke Sundén. Det är en som sticker nu. Bra, bra. Det kan bli liten tempoökning när någon sticker. Men ni behöver inte vara de som tempoökar. Ni ser, det blir en liten tempoökning. Det ser man om man är längst bak. Så blir det som en pilform där framme. Och det är så jäkla härligt, för då skruvar man bara upp 50 watt eller 100 watt om det behövs tillfälligt. Och nu... Fisken går också nu, och nästa. Nu får jag med, killar. Bra, bra. Sitt bara med. Håll koll, tungan rätt i mun. Bra. Se hela klungan som en dynamisk enhet. Jättebra. Det kommer kännas jobbigt för alla, men ni har perfekta draften här nu. Ja, ni sitter så bra, EZ. Bra, Christian. Nu är du sist där. Men du bara, helt perfekt Christian, nu kan du ta det lugnt, för nu har du så hög hastighet nedför, du behöver inte trycka så hårt. Ligg och drafta stabilt på 200 watt. Inte 450, men där liksom, där, inte hårdare än så, men där någonstans omkring 300 bara, tills du känner dig safe. Nu kan du vila, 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 vila. Utbrytning inhämtad. Snyggt. Snyggt. Christian, du kan vara så nöjd, för du har suttit på bästa plats hela tiden, Christian. Det är lite stressat, men det gäller att vara kylig. Ja, oh, det är helt slut ändå. Ja, bra. Vad sa du, Christian? Jag är helt slut ändå, sa jag. Ja, men nu... Jag har varit perfekt. Ja, jag vet. Men det är de andra också. Så nu bara liksom positiva tankar, för nu kommer det bli en tempoökning igen. Och då är det hellre att du är med nu och skruvar upp. Så börja redan nu, så kör du 30 sekunders hård körning nu, Christian. Så inte allt vad du kan, utan bara tryck till ordentligt. Bara låtsas att du går med i en utbrytning nu. Så bara häng med, framåt, framåt, Christian. Så ja, bra, bra. Kom igen nu, pushar vi. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Det kommer ju perfekt ju. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Noll. Bra, vila, vila, vila. Wow. Fan vad bra. Riktigt bra. Nu får du vila direkt här, Christian. Ja, vilken skillnad. Bra, Mikael. Du har också jättemånga bakom dig. Så vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Lie faller bak som en sten. Jag är inte säker på att han kommer sitta med där. De är riktigt trötta i svansen. Så vila, vila, vila. Orkar ni putta upp farten lite så är det ju bra. Men Lie fick... Det där ska bli intressant att se. Lie tappar klungan nu. Om det är någon som orkar gå fram och dra lite så blir det av med huvudkonkurrenten nu. Han är... Är det någon som orkar så bara pusha på lite. Men nu trycker... Alltså Lie har... Det här såg jag lite på håll. Men han har 12 meter. Det här är 10 meter. 9 meter. 8 meter. Nu kommer han komma in. Släpp. Bra. Okej, men hörni, det där var uppenbart att han... Han var på... Det var på vippen där.
Oh, snyggt hörni SZ. Det där var riktigt bra. Jäklar vad snyggt. Bra Christian, där fick du känna på hur fort du fick vila efter sprintportalpassagen istället för att jaga. Vila, vila, vila. Ja, vila, vila, vila. Och ändå kommer nästan i topp där Christian. Var det som var så jävla coolt? Ja, men just att man drar en lång offensiv liksom körning istället för att bränna toppvatt så kör man en rejäl TTT-förning nästan. Okej, okay, vila, vila, släpp fram draghundarna. Alltså jag kan säga att Lie är riktigt jävla krispig nu. Han var nära på att åka av. Så... Brankell, han som drog ju förra gången där som stack, han ligger 5 sekunder bakom så han är borta också. Här hörni, här kommer då spurten att sätta igång. Så det kommer att vara folk som börjar accelerera här. Och då vill ni också vara med. Och så tittar ni bara bort i det andra hörnet här borta. Ni ser de här rödvita betongklumparna här. De är en indikator. Låtsas att det är dem. Ni ska bara smacka rakt in i dem. Bara ni tänker att ni ska bara rakt in i dem. Och sen så bara flyger era avatar runt och sen flyger ni in i mål. Så att ni har det som en liksom ett första mål att verkligen få komma med sån jävla fart in i de där rödvita betongklumparna, grisarna, grissuggorna. Och så är det bara en liten bit kvar och så fortsätter ni bara hålla trycket och lyssna på nedräkningen. Och nu är det bara ett varv kvar så sitt bara med och vila med nu. Nu har Lire lite tufft igen längst bak. Han har tungt igen, ja. Han har jättetungt. Han ligger och slarvar lite, så han. Mm. Men Brankell är på väg i kapp och Ceder på rulle. Så de försöker ju. Det är ju... Absolut. Det är 20 meter. Men de är 177 respektive 164 i puls. Så de är lagom krispiga nu. Och nu är det lite tempoökning där framme. Så sitt med i den tempoökning som blir. Då skruvar vi upp tempot pyttelite. Det är bra att några konkurrenter trycker upp lite fart. Ni sitter bara med i tempoökningen som blir. Ni sitter med... Mycket bra, Fredrik. Christian, kanon. Mycket bra. Stefan behöver inte komma längre fram. Mikael, inte. Du behöver ligga så bra där. Vila, vila, vila. Mikael, inte längre fram. Jag släpper. Han har släppt. Bra. Så bara vila, vila, vila. Låt konkurrenterna gå fram och slungas fram och ni vilar. Så snart är det en sprint igen och nu är det mellanhård sprint för er. Jag tycker mycket bättre att ni ligger i bakkant av klungan och så kör vi så här, precis så exemplariskt som Christian körde förra. Så slipper ni bränna de här spurtvatten som ni vill ha på slutet. Men vila, vila, vila nu. Det är långt kvar till sprinten. Grymma är ni. Ja, precis. Johan Westerlund hälsar. Se hela klungan som ett verktyg. En bra. Fredrik Ringström hälsar också. Andreas Wikman. Grymt, grabbar. Kör, kör, kör. Ja, ni är så grymma. Vila nu bakom. Och tänk på att vara kyliga. Visst, sprintsegmentet börjar här. Men ni ska inte vara de som drar upp farten. Har ni översikt? Ser ni de andra? Så... Kan ni reagera på hur de kör och ligga med tungan rätt i mun? Avvakta lite. Avvakta lite. Nu kan ni skruva upp tempot. Så bra. Så sitter ni bara och surfar med på draften som blir på de starkaste. Kom igen nu. Bra. Lagom är bäst. Lagom är bäst. Bra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Stefan och Mikael, vila, vila, vila. Jämt. Wow. Mikael, du kan slå av. Du kan slå av. Det hjälper inte mycket att du är liksom först 150 meter efter. Bra. Jag rullar. Ja, jag vet. Men du bara en lärdom för dig att du kan vila ännu mer. Det går lugnt i front, så bit i där bak om ni behöver. Men det går lugnt i front. Det går lugnt i front. Härligt. Lite till Christian. Bra jobbat Christian. Jättefint. Jättefint. Snyggt Christian. Du är med. Du är med. Bra, det går lugnt i front. Så jäkla bra ni sitter med. Nu tappar Stefan tysken. Tappar klungan. Yeah. Får trycka 450 watt för att försöka komma i kapp. Går det väldigt tufft.
Bra, vila, vila, vila nu. Vila, vila. Drick lite granna. Andas. Trampa på ganska lätt kadens, alltså med hög kadens. Så ni vispar ur benen. Snyggt. Bra, Christian. Där, över 100 i kadens. Jätteskönt att bara samtidigt släppa förbi lite draghundar. Titta vad lätt du får vispa ur benen. Åh, vad skönt. Så ja, det är helt pannkaksplatt här i alla fall. Åh, bra, det räcker. Så hittar du någon lagom kadens här. Så ja, jag orkar inte spurta i förra. Jag får satsa på placering. Ja, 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 men du, alltså spara dig nästa sprint också. Men alltså inte så att du tappar klungan, utan att du sitter med lite mera och sen så lite bättre än den här. Och sen så kör vi på slutspurten istället. Ja, precis. Är det två spurtar kvar? Eller en spurt och mål? En sprint och en målspurt. Tack. Ni är så grymma, hörni. Ja, det är löjligt lite man behöver trycka nu. Det enda vi behöver hålla tungan rätt i munnen, att det ska vara klungan är era draghundar, ert verktyg, era bästa power-up, konkurrenter. Vila, vila, vila bakom. Ni har något riktigt stort på gång, hörrni. Ja, de andra har kört mycket, mycket mera i front än er. Så ni har de bästa förutsättningarna för att göra toppresultat för er själva. Så kan vi inte påverka hur bra konkurrenterna är. Men ni har gjort riktigt, riktigt bra körning, hörrni. Vila, vila, vila. Nu är det nedför här. Så den här fina asfalten åker vi nedför. Lugnt, pannkaksplatt. Det är runt 30 första gruppen nu. Vila, vila, vila. Christian, du slipper fartvinden längre bak. Bra, Fredrik. Där ligger du perfekt, Fredrik. Bra, bra, Mikael. Mikael är jättefint. Jag förstår, det går hårt, men de här sprintarna, de som är riktigt, riktigt bra sprintar, de har gjort det surt för några av oss i laget, men de är riktigt rökta nu också. Så de har bränt sina bästa spurtmuskler. Inte för långt fram, utan nu fram med draghundarna, så vilar vi nedför. Vila, vila, vila nedför. Vila, vila, vila nedför. Ja, jättebra. Stefan, bakåt. Det är bra, Fredrik. Du ligger perfekt där bak. Grymt. Var lugn och fin här, Stefan. Bara trampa lugnt och fint. Och nu ska ni inte bränna slutspurtmusklerna, utan ni ska sätta tajmingen bara på den här och bara le åt. Ni ska ha full koll på var ni ligger och vila, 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 Stefan. Så ja, bra, vila där. Det är ingen stress framåt. Alla tar det löjligt lugnt nu och ni är så bra som inte är längst fram. Nu är ni snart uppe på krönet, sen blir det nedför här. Mycket nedför och då är hastigheten jättehög. Så ligg bara perfekt och räkna in 6-7 stycken framför er. Och även om det är en tempoökning nu, så ligger ni kvar och låser er på den platsen ni har. Okej, det får kosta vad det kostar vill, men ni ska Fredrik. Inte framåt. Bästa inte, Fredrik. Ni som är längst bak kan börja trycka på redan nu. Stefan och Mika ligger så bra. Och sen så kan ni köra alldeles strax. 3, 2, 1, 0. Nu börjar ni spurta. Bra, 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 bra. Kom igen nu. Perfekt timing. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vila, vila, vila. Jäklar vad bra är sätta. Wow. Wow. Det där är så jäkla bra. Det där, oj, det där, Fredrik. Okej, men jättebra, Stefan och ni andra också. Christian, alltså så jäkla bra. Vila, vila, vila. Vila, vila. Andas, vila. Sänk pulsen. Löjligt lite. Ni behöver bara trycka 120 watt. 120 watt.
Bara ligga och flyt med, bara flyt med. Inte mer än så. Men nu är det snart spurten, så nu bara låt dem bara förtidiga här nu och spurta. Ni ska ligga så bra, nu håller vi koll. Ni har något riktigt stort på gång, SZ. Ni har något riktigt stort på gång. Och bara var kyliga nu. Vila. Inte för långsamt tryck. Det är lite upp för här. Så bara lagom tryck i pedalerna så ni inte får chockstart upp för. Bara lagom. Nu är ni uppe. Nu är det pannkaksplatt där uppe. Sen kommer det gå lite nerför. Och vila. Om ni vill komma bakifrån så ska vi hjälpa er. Och om vi kör synkat allihopa samtidigt så kommer det bli svinbra. Vi kommer köra 25 sekunders spurt. Men vila. Ni är så jävla bra. Kom bakifrån. Där ja, där ligger du bra, Stefan. Ni ser hur långt är det kvar nu? 500. Ja, ta det lugnt. Okej. Okay. Då kör vi om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kom igen nu. Tryck ut allt vad du har. Kom igen nu. Kom igen nu. Nu kör vi. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bra jobbat. Vila. Wow. Det är skitkul att sitta. Jävlar vad bra ni körde. Det var en svinhård spurt. Det var bra att ni var med direkt där. För det var så många starka. Bra jobbat. Vila. Som upp för tidigt. Ja, men alltså. Det var några andra som gick där framme. Och när man accelererar så vill man inte börja där längst bak. Så ni körde helt rätt. Jäklar vad bra ni är. Vilken supercoaching. Tusen tack. Grymt hörni. Svinkert. Vi ska ta in mål. Vi ska ta in mål Niklas och Peter också. Så jäkla bra. De ligger i en fin klunga. Peter, du ligger jättebra i klungan där. Perfekt draft. Så jäkla bra. Niklas, om du vill gå fram precis, eller Peter och Niklas, vill ni gå fram och ta en och två poäng så är det ju sprintpoäng till er här också. Men bil, var lite kyliga. Och ni får sprintpoäng, en av er i alla fall, va? Ja. Nej, två av er. Så trycker ni till så går ni upp och tar sprintpoäng. Så tar ni en sprintpoäng. Sen får ni vila. Bra, Niklas. Så det är vila, Niklas. Vila, Niklas. Snyggt, det räcker. Ja. Två sprintpoäng där, Niklas. Så vila. Bra. De andra blir stressade, men nu hjälper du. Peter sitter med så bra också. Du behöver inte brygga, Peter. Du ligger så bra, Peter. Vila. Bra, Niklas. Niklas, du är ju så jävla grym spurtare, så du kommer ta det här. Låt den andra gå förbi dig. Niklas, låt Kandered ligga där. Du kan till och med släppa Kandered och så väntar du in klungan bakom. Klungan bakom kommer om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan du börja trycka på så kommer du in i klungan. Så bra. Ligg och vila nu, Niklas. Jäkla bra. Du kommer ta det här, Niklas. Och Peter också. Så jävla grymma. Vila. Låt de andra ligga bakom. Vila. Vi kommer inte köra lika lång spurt med er, för det är inte lika hård. Det var riktigt brutal spurt för täten, men ni kommer kunna vara lite kyligare. Här ligger ni så bra. Sänk pulsen, Niklas. Andas lugnt. Det är fortfarande långt kvar tills vi ska spurta, så bara ligg och drafta med i klungan. Även om det blir tempoökning så ligger ni helt perfekt. Ligg på rygg på Jocke Sundén där, och så kan ni gå fram och lägga er rygg på Wolf. Bra, kicka till lite så ni inte tappar 5 meter. Peter också, kicka till. Bra, ni har perfekt draft bakom de där två grabbarna framför. Niklas, kicka till. Där ja, så du ligger med. Bra. Bra, nu vilar ni där bakom. Bra, Niklas. Nu är det inte långt kvar. Snart får ni vila hur mycket som helst. Nu ska vi göra sista spurten. Ni ligger helt perfekt. Helt perfekt. Ni har bästa positionering, både Peter och Niklas. Ni bara flyter med. Ni kommer komma fram så jäkla bra. Härligt. Jag räknar ner åt er så börjar ni spurta om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1-0. Tryck plattan i botten och bara kör omkörningsfilen nu. Kom igen nu! Jajamän! Kom igen nu! Ja då! SZ vinner! Ja då! Kom igen nu! Hela vägen! Kom igen! 5-4-3-2-1! Jävlar vad glimmar det är! Var är konkurrensen? Wow! Snyggt! Båda etta och tvåa i den spurten. Jävlar, Peter! Jävlar, vad grym man är. Niklas, vila. Vilket lag hör ni? Wow. Bra jobbat, gubbe. Så där gör man. Det gäller att vara chili i spurten och vila bakom. Fast det är tempoökning så måste man ändå ha det mindsetet. Och sen kommer ni perfekt. Och då hade de andra ingenting att svara med. Grymt, Niklas och Peter. Tack för det. Grymma. Ja, stort tack för coaching. Jag lärde mig mycket om sport och kommer bakifrån. Jag har ju gjort helt fel i det. Ja, ah, vad kul. Ja, superbra. Alltså, jag håller med. Ni får titta på videon sen. För några av er satte riktigt bra och tajmade sporten bakifrån. Liksom. Och det är ju... Det är... Ja, nej, det är olika teknik för olika personer, men det bästa är att ni får testa lite olika på en sån här bana. Ni behöver liksom inte pressa er till förbannelse och inte komma ihåg vad ni har gjort, utan man ska ha lite marginal i såna här roliga lopp och kunna experimentera lite för att lära sig till nästa gång. Grymt. Jag var helt slut i sista målsporten, så att ni har lyckats pressa mig i de övriga sporterna till bristningsgränsen, så var det bra. Så bra, Christian. Jag var trött av att lyssna av innan. Hur gick det i B-minus, Daniel? Jag tror att det gick bra. Jag tror faktiskt jag nöp tredje platsen när Primesen kom. Wow. Ja, men vi kan ju kolla resultatet här. Gå in och kolla på. Men det är ju fruktansvärt. Alltså, usch. Ja, alltså, för mig att hänga med än gänget. Ja, men alltså, de här grabbarna i C-plus körde så bra. De satt med en åkare efter åkare och åkte av de första sprinterna för att de nonchalerade och inte visste där. Och så otroligt bra kört. Och sen satt ju Peter och Niklas målspurten så jäkla snyggt. För de fyra andra satt med i slutspurten också. Så häftigt. Ja, alltså det är ju så taktiskt här. Det blir så, här var det jäkligt långa spurter för oss också. Så att, och då blir det tufft för mig som C-åkare att gå med, så att så att man klarar ju, men det är tur att de inte fortsätter gå efter sprinterna, för då hade jag knäckt den. Ja. Men det är bara att bita i, för det är ju ont en liten stund och sen släpper det. Man får ju som inte gör. Ja, men vi körde lite för lång spurt i målspurten till huvudklungan. Det var några som fick bränna sig rejält där och det får jag ta på mig. Men vi satsade, spände bågen högt i alla fall. Vi ska se när Primesen har räknats ihop nu. Så har vi Mikael på en 12:e plats. Stefan 15:e. Christian 19:e. Fredrik 21:a. Och sen har vi... Christian 32:a. Det är riktigt mycket poäng där som har kommit. Vi ska snart få in de andra också. Jäklar bra. Fredrik... var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11 i mål. 4 tiondelar från. Ja, så jävla grymt. Dåligt med på en sprintpoäng då, eftersom man hamnar på 21. Ja, det är precis. Ja, men det är många som är framme och hugger många höga sprintpoäng. Men det är tufft motstånd alltså. Ni har mött riktigt bra europeiskt motstånd. McDonald är ju med också. Han är ju riktigt stark. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tyska laget är ju väldigt starkt. Mhm. Ja, 11 Fredrik, det är bra där, för att det är så supertajt. Alltså det är när ni går i klungan där, så det är jätte, den är Oli Ducker också snabb. Så att det, den och Myran var ju 11, 12, 13 i mål. 11, 12, 13. Ja. Michel där, det är ju... Christian Olsson höll ni bakom, för han brukar ju komma med bra power. Här också. Ja, 39:e plats, Peter, 40:e Niklas. Så ni var alla topp 40, hörrni. Det är riktigt bra SZ. Och då är det många som kommer in efter er. Otroligt bra kört. Ja, det är grymt.
Grymt jobbat alla. Ja, det var fantastiskt roligt i alla fall med alla här på tråden och coachingen. En helt ny dimension. Underbart. Det gör ju otroligt mycket att ha någon som räknar in på spurten. Ja. Ja. Men då kan man bara koncentrera sig på att trampa och den här serien. Ja, det är bra tips till er som vill sitta med i teamcar någon gång och liksom bara ta tiden och kolla. Och nu gick det lite olika fort på olika spurter, men i början var det ju väldigt snabba spurter och sen gick det lite långsammare på några andra och det blev lite olika tider. Men liksom på en hum så får man mellan tummen och pekfingret, så är det liksom ett sprintsegment på 300 meter eller 400 meter. Det blir liksom mellan 20-30 sekunder, så det är bara räkna ner 25 sekunder så har alla någonting att gå på. Och då vet man att ja, just det, då kan jag köra på det istället för att liksom bli stressad av att det flyger om folk eller någonting. Mm. Det är jättebra. Ja, men grymt hörni. Jag laddar upp så får ni titta på, eller det ligger redan uppe. Jag la det i chatten där, i C-chatten. Top notch, tack för ikväll. Tack. Grymt kör killar. Ja, jättebra. Tack. Hej. Ha det så bra. Hej. Hej. Hej.